Dag två, hörrni, på Leksands sommarland. Och nu ska vi be oss till badet och gissa hur taggad man är. Eftersom att för mig är det debut, för Mark. För debut, dig också. Debut. Det är också debut. Det är många som gör debut idag. Jag tror det bara är Thomas och Malin som har varit på det här vattenlandet innan. Och länk till de filmerna, det kan ni hitta ner i beskrivningen. Men alltså, gissa, liksom, nu vill vi bara komma iväg och köra liksom alla ruskaner. Då har vi i alla fall kommit oss ner till deras Malin och Thomas och Malins crib. God morgon. Nej, men hallå, gött följt. Ja, alltså taggade till tusen. Är de taggade? Ja, precis. Ni där ute, ni tittar. Är ni taggade på det här? Jag vet inte om de är beredda på det här. I så fall, alltså, vad gör man då? De tummar upp videon för att de är taggade. Har ni inte redan gjort det? Ni likar, ni prenumererar och så lämnar en liten skön kommentar nedanför om vem som kommer göra värsta vurpan idag kanske. Ja, eller hur? Det finns lite sådana här vurpaktiviteter det finns på parken. Så vem kommer göra den värsta vurpan redan nu? Kommentera här nedanför. Det här kommer bli dunder, kära. Ja, fy fan, det kommer nu bli. Nu kör vi. Här bak har vi järngänget. Vi är på väg i alla fall till badet nu då. Det är lite britt att gå, men det fläktar ju rätt skönt. Solen ligger på riktigt bra. Så lite motioner på det här hela. Det är väl inte fel. Och den här campingen, ni anar inte. Den är så stor. Det är verkligen som ett samhälle. Alltså en stad. En campingstad. Alltså var man än går. Det är som små gator av något slag. Och stugor med husnummer och allting. Det är till och med dörrklockor på stugorna. Det är verkligen som att man har tillfälligt folkbokfört sig liksom i en ny stad. Oskar är så exalterad inför badet så han kunde inte hålla sig. Så... Jag hittade en dalahäst. Ja, precis. En dalahäst. En dalagunghäst. Ja. Ja, Dala rodeo. Resten av gänget. Öj, kamerapuss. Liksom. Mm. Ja, gänget här framme är också fett taggade. Och, men det där framme som ni ser, det var nog inte med i väderleksrapporten. Men förhoppningsvis kanske vi hinner spela in... Det där har vi inte beställt. Nej, precis. Så vi kanske hinner spela in lite grann innan det där kommer över oss. Eller om det stryker förbi oss. Vi får helt enkelt se. Jävlar, ni missar precis min gäst. Det är sjukt. Ja. Det är inte börja åka, jag är helt slut redan. Ja, eller hur? Alltså, det roliga är inte ens dragit igång och då är man redan förbrukat energi på det. Vi har två dagar här. Ja. Så vi kan inte ens avstyra allt idag. Nej, så därför ska ni hålla er uppdaterade på Thomas och Malins YouTube-kanal. Ja. Så jag ska inte spoila för mycket vad som kommer att liksom hända i deras videoinspelning. Så deras kanal, det är bara att ni går in på länken här nedanför och följer deras videos. Alltså, plus, och plus, det är tävling med dessutom. Ja, det har vi. Så var uppdaterade på deras YouTube-kanal så har ni chansen att vinna lite tävlingar. Men jag tror ändå att vi måste ha med lite klipp när vi far ner för ruskanan. Jo, men det måste vi också försöka få med. Ja, vi kan fördela liksom i vinklarna till vardagens videos. Ja, det låter vi kör på din kanal. Så klipper vi in er, precis. Jag, båda videos. Jag inleder exakt, jag inleder i början och så kommer ni i slutet där. Så överlevde jag, överlevde ni? Det vet vi inte. Kom igen nu, boys! Åh, vad kallt! Åh, det är jättekallt! Vänta, jag ser. Det är jättekallt! Klara, färdiga, kör! Jag tror att det var. Jag vet inte vad det var som hände. Kör, och då hade du redan hoppat iväg för en kvart sen. Va? Jag vet inte, vad tyckte ni kära tittare? Jag tyckte att jag körde precis på kör. Alltså, det var på så här mikrosekunder tyckte jag. Andreas, du fuskade, du åkte iväg. Nej, fuska bäst, vinner mest. Gissa om man är nervös just nu, eftersom att det är två riktigt bra kandidater här. Ska du säga, jag är inte klar. Ja, vi får se. Alltså, må bäste man eller kvinna vinna. Alltså, vi får se helt enkelt hur det går. Men ännu en gång tittare, om ni tror att jag vinner, kommentera det. Herregud hörni, alltså jag vet inte liksom, alltså jag såg ingenting och så fick jag vatten i lungorna, jag fick smått panik. Det är roligt, man ser så här, klara färdig, jag kör, sen så här. Jag ser ingenting. Nej, jag ser bara vatten som bara plöjer in i näsan. Ja, nu ska vi i alla fall göra nästa moment, alltså rutschkana. Nu ska vi åka ringar som är den här banan här som du ser. Och det är nackdelen är vi måste springa nedförsbacke för att hämta ringarna nere vid slutpoolen så att säga då. Och när vi har gjort det så är det bara springa tillbaka upp hit, ladda på i banan och så är det bara åka ner för. Ja, snart är det dags att ge sig ner för Crazy Canyon. Ja, nu är ni så jävla egoistiska så att vi får vänta här. Nej, men vi tänkte så här. Vi är snälla och åker första och testar så att det är okej. Ja, nu kör vi!
kvar! Oj, oj! Det tar inte slut heller! Ja, igen. Ska vi åka River? Nej! Helvete! Jag tappade det där! Varken. Styggas kommer först. Nej! Ja, där försvann Malin. Och Tyra är hack ihjäl. Vi sätter ner det. Wow! Wow! Jävlar! Åh, satan! Håll i mig! Nej! Nej! Åh, mina hand! Ta det! Nej! Wow! Nej! Harry, kom här! Nej, jag kommer! Gata! Jag kan inte! Nu kommer jag in i vattenfallet! Alla! Wow! Oj, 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 oj! Wow! Där kommer först! Vi har redan spelat in lite videos i de mindre rutschkanorna och gissa hur mycket adrenalin man har just nu. Och vi är här liksom bara början, men vi har lite mer kvar att åka och vad det är, nästa stopp blir vet jag inte, men det är så himla kul att vara här. Då har vi nu kommit fram till de större rutschkanorna och det är de här två i bakgrunden. Alltså, ser den här stora vita här och så den här blåa som är ett stup. Jag vet inte om jag ens kommer våga åka någon av de här, för jag har ingenting mot höjder. Men att behöva falla från höjder och bara den där blåa, det är 17 meter. Vi får se, jag kanske övervinner min rädsla just idag för er tittare. Och vinner ni verkligen att jag åker de här, i så fall tumma mycket upp nu på den här videon. Vad gör man inte för content? Alltså, jag tror att det är höjden som skrämmer en, men den kanske inte är så farlig som den ser ut. Men just nu, jag har hjärtklapp. Det är väldigt fin utsikt här uppe på museet. Men nu ska jag alltså ta mig ner. Okej, nu hörrni är det dags att ge sig på Kebnekaise, som är rakt ner i hajmunnen. Och där nere, mitt i bild, har vi Molnar och Dam som filmar. Och nu måste jag övervinna min rädsla, så vi kör! Oh, tack så mycket! Nej, det blir ingen minsta fegis! Nu kör vi! Herregud! Herregud! Aj! Mitt skrev gör ont! Hörrni, jag klarade det, men tro mig, jag fick sån panik. Bara liksom, den första lilla där var inte så farlig, men sen när farten började komma upp, då vet inte hur jag tänkte egentligen. Jag började få extrem panik. Jag försökte bromsa in, men det gick som det gick. Men jag klarade liksom den vita banan. Okej, hörni. Nu måste jag övervinna på riktigt den största rädslan. Jag måste nu prova alltså köra den blåa banan. Jag är så skakig så jag inte ens vet var jag ska gå någonstans. Men som tur är, jag får med mig Malin som lite extra stöd. Så hon ger mig den här peppen innan jag ska ge mig ut i stupet. Men du har ju åkt den här innan, Malin. Alltså, jag var ju också livrädd förra året. Ja. Thomas peppade mig. Ja. Och sen så gjorde jag det. Och då var det så kul, så gjorde det igen. Ja, många säger så här, vill man inte att det ska vara lika läskigt, så blunda håll för näsan. Då är du lika då snabbt nere. Nej, precis. Hur snabbt det går. Då, ja. Det kanske är en fördel. Vi får se vad jag gör. Ser du på? Jag vet inte om ni ser nu, men jag skakar verkligen. Alltså, för bara när jag skulle åka den vita, där var jag skakig. Men nu när jag ska åka den blåa, ännu mer skakig. Varför gör jag det här? Varför utsätter jag mig för sånt här egentligen? Korsan, ha det gött! Hej! Oh my god! Jag har panik och jag har sträng. Att du har en sträng eller att du har drog? Ja, för att jag både och, men jag gjorde det! Herregud! Jobbat. Ja, nu ska jag gå och svimma. Men, vad är nu nästa steg? Nästa undervattenstunneln. Ja, undervattensmark såg. Åh, det låter hur spännande som helst. Ja, sista ner mark, den får göra vad då? Den får längst åktur och mest skoj. Ja. Så jag tänker njuta av mitt åk, jag tänker inte stressa. Precis, och det passar ändå utmärkt avrundning för nu börjar det regna. Men vad är det? Vi är på ett vattenland. Här blir man ju blöt, så regn skadar ingenting till. Ja, jag ger mig ut i den här banan första. Och som ni ser, det är rött nu och när det blir grönt, då kör vi. Oj, det går jättefort ju! Oj, oj, oj! Wow! Wow! Oj, oj, oj! Det där gick fort!
Nu ska Harry och Mark göra någonting som man kanske inte har sett så mycket. Mark ska göra en sideflip igenom, alltså emellan Harrys ben. Så... Då är det dags att lämna sommarlandet för idag, men gissa hur roligt vi har haft det. Alltså ni anar inte, det här är i alla fall en av de roligaste visiterna jag har gjort när det kommer till sådana här vattenland och sånt i Sverige. Så har ni inte varit på Leksands sommarland, åk hit. Exit för idag. Yes. Vi kan gå härifrån med ett riktigt leende på läpparna. Så men är vi tillbaka imorgon igen. Precis, det här var bara dag ett, så nu är det taggat till inför dag två.